Välkomna tillbaka till Nyhetsmorgon. Har du, Jerry, du är här för att ge oss lite helgtips. Ja, det jag skulle göra. Ja. Jo, okej. Nu blir du nervös. Nej. Lite grann. Jo, ikväll tänkte jag till att börja med. Ester spelar på Pustvik. Ester är från början band från Växjö som fick väldigt mycket uppmärksamhet när Växjö var popstad. Jag tror det var 2002. De hade en spelning i en jätteliten källare för ingen trodde i förhand att det skulle bli sån uppmärksamhet. Men alla var där. Man fick andas ut innan man gick in. Vad är det för musikgenre? Det är väldigt mycket Göteborgs pop låt som vi pratade ju med Martin Heina från Bergkärskortet och det låter lite som det låter lite som Bror Daniel och är lite poppigare men väldigt väldigt bra. Mm. De är förband till Dreamboy från Stockholm. Dreamboy är inte lika roliga. Men nej, tycker inte jag. Och jag bestämmer just nu. Så att, men Ester tycker jag verkligen man ska gå och titta på. De är jättebra. Om man inte vill göra det, finns det något annat? Nej, inte just idag. Ingenting som är något viktigt i alla fall. Jo, det finns det i sig. På Kontiki kan man gå och titta på TJ Salvation. Där spelar hon sina fina låtar. Det kan man också göra. Det är någon sorts radioinspelning där till närradion också. Jag vet inte riktigt något märkligt. Mm. Men det finns också. Mm. Sen tänkte jag gå över till lördag. Faktiskt, för då är det en liten spännande sak. Jag brukar alltid prata om Klubb Populär på Storan på lördagarna. Den här lördagen så öppnar de redan klockan 9. Och då är det gratis inträde mellan 9 och 10. För att det är en fotoutställning. Vi har lite bilder här. Ska vi se om vi känner igen vilka det är som är på bilderna. Det är alltså bilder då på Universal Pop Lab. Detta fantastiska syntpopband. Vi känner igen Christer i mitten där från, eller ja, man kan inte känna igen honom för han är ju mest med i radion. Men det är bilder på Universal Pop Lab som Mikael har tagit här och har en fotoutställning på Storan mellan 9 och 10 på lördag. Så då kan man gå dit och då kommer man in gratis också. Mm. Det är bra. Och utställningen fortsätter sen, sa du inte det? Ja, den fortsätter på den lilla skivbutiken som ligger på Centralstationen i Göteborg. Då kommer den att börja nu i februari, hålla på i alla fall, februari-mars. Så då kan man gå dit och se väldigt snygga bilder. Mm. Lite annorlunda fotoutställning i alla fall. Och ett roligt initiativ utav Storan. Men det händer ju annat. Det är Göteborg på lördag också. Ja, det är ju någon sorts tävling på något vis. Men det är ingen som behöver bry sig om faktiskt. Det är inte alls din typ av musik, Melodifestivalen. Nej, inte schlager. Ens i närheten. Fast nu är det ju inte bara schlager längre. Nej, de försöker göra någon sorts kopia. Det är som en... De gör ju kopior och allt annat och försöker göra någon sorts pop ibland av någon hårdare. Alltså det är väldigt tråkigt. Om folk tror att det är den musiken som finns i Sverige så då får man skämmas. Fast jag tror faktiskt att det finns en hel del som är intresserade utav Schlagerfestivalen. Tre stycken finns det. Några fler kanske. Den är ju på, här i Göteborg på lördag alltså. Nu återstår bara att önska en trevlig dag. Hej då! Hej!